3000 seminarier är i Almedalen den här veckan. Och ni har fått välja ut några av dem som ni ska gå på. Det blir jättekul. Och oftast när man kommer till Almedalen ska gå på ett seminarium så ser det ut ungefär så här. Sitter massor med människor i publiken. Och sen så står det, de brukar inte vara så ensamma, de brukar vara fler här uppe på scen. Och så börjar de med att prata, de som är uppe på scen. Och när de är klara med att prata, då är det frågestund. Och då får man ställa frågor. Och det här är ingen debatt. Det här handlar inte om att man ska sätta igång och argumentera en herrans massa. Utan det handlar om att man ska få ställa frågor och få svar. Kan det inte vara som så här att vi hjälps åt? Så är det så här att man sitter och har en bra fråga på gång. Och så kanske man säger, jag tänkte säga den här frågan. Eller så här, ska inte du, vad sägs, törs du säga den här frågan? Ja, det gör jag. Ja. Och så börjar man ställa en fråga. Och sen så visar det sig att när man väl står där så kanske man känner att shit, det här nu funkar inte. Då reser du dig upp, eller då säger du så här, ja men Silla tänkte ju så här att, och så hjälper vi varandra när vi ställer frågan.